Robin, nu väntar Rögle på bortdejs för Frölunda, och för dig då som en Malmö-son, är det lite extra att spela mot Rögle? Ja, nej, men det är det. Det brukar vara roliga matcher och det är en rolig arena att komma till. Ja, framförallt när det är publik. Det är bra tryck och riktigt bra stämning. Finns den där liksom extra Malmö-rivaliteten kvar inom dig fast att du spelar för Frölunda nu? Jo, men det är det. Absolut. Mött Rögle som man var ungdomsspelare och alltid varit rivalitet mot dem. Så att, det är klart, det lever vidare. Matchen ikväll då. Vad måste Frölunda göra extra bra för att nå hela vägen? Jag tycker vi har de små detaljerna gör vi riktigt bra. Vi är med och tävlar förra matchen och vi ska väl bygga vidare på det. Gått igenom mycket taktiskt och vet hur Rögle vill spela. Så vi vet vad vi ska göra ut och det gäller bara att utföra det också. Om du plockar ut någon del från senaste match mot Linköping som blev en riktig kämpaseger som var lite extra som gjorde att du vägde över. Vad skulle du säga att det var för detalj då? Jag skulle säga att det är ett ganska tråkigt svar. Men tidigare matcher när vi har legat under har vi blivit kanske lite... Vi har inte hållit oss till vårt spelsystem. Chansat lite mer fast liksom, spelmässigt har liksom, kunnat, vi varit övertagliga i spelet, men matchen mot Linköping så hade vi tålamod att spela vidare det spel som vi egentligen gjort hela matchen och fortsatt skapa målchanser på det sättet som vi gjort i början av matchen. Så att, och till slut släppte det och slut gjorde vi mål. Det är nog den detaljen faktiskt, det kändes i laget och i båset även här efteråt när vi har analyserat matchen att vi höll oss till planen och hur vi spelar hela tiden och inte börjat chansa mer på att vi vill verkligen göra mål. Utan, det är tålamodet, helt klart. Men är det någonting extra som ni har pratat om, att hitta den där effektiviteten? Nej, alltså jag menar, det är svårt att prata om det egentligen, jag ska vara ärlig. Alltså, man gör mesta målen görs framför mål. Och det vet jag, jag har en stor anledning till att alltså, där är jag mycket framför mål och ska hugga in dem. Och vi är många spelare som ska göra det, men framförallt är att vi nog inte ska liksom stressa upp oss och verkligen jaga målen, utan vi ska hålla oss till vår matchplan, och för då skapar vi målchanser. Och sen såklart så har inte puckarna trillat in så mycket som vi vill, men och så länge vi jobbar vidare med det så är många spelare här som kör mål, så att, jag är övertygad om att det kommer att släppa. Kör åt ikväll. Tack så mycket.